olika typer av vingar och så. Okej. Det är nu som det gäller att försöka vara tyst när de passerar de här underbara jaktflygplanen från andra världskriget. Mustangen och Spitfire. De skulle egentligen ha visat det, att Spitfiren drar ifrån lite uppåt därför att den är ju lite lättare och stiger lite snabbare, och att i nedförsbacken så blir det tvärtom, att då får Spitfiren gasa ifrån lite. Det är ju så med piloter, de säger en sak och sen så kommer de på något annat i luften. Lägga sig lite i väntläge så får vi njuta lite av Rein Inges uppdrag.